Second set of the evening. Nothing much. No. I'll take from the beginning. Ladies and gentlemen, welcome to the second set of the evening. Not much has changed since last time. It's still minimum 40 for per set per person. No cell phones. Cheering is okay. Fuck this shit! Ladies and gentlemen, welcome to Glendale Cafe. It's 40 crowns for customers. Turn off the cell phones, keep the conversation down. I'll be walking around the tray. And on the guitar is Mr. Joel Svensson! And on the double bass, Mr. Jörgen Svevi! And the fully comes later. Nu ska vi spela en låt som... det ska jag inte göra. Nu kommer det bli en låt som man förknippar lite med Nils Henning och Joe Pass. Det blir lite vanligast. Man kan tänka sig det. Och ja, om jag berättade tidigare hur jag och Olli träffades. Jag och Jörgen lyssnade på skivor i flera år när jag var i tonåren innan vi träffades. För han spelade med andra svenska fantomgitarrister som Andreas Öberg och Andreas Pettersson och sådär. De skivorna tyckte jag var jättebra när jag lärde mig att spela gitarr. Men Jörgen spelade också med Putte Dickman i massa år. Och då... Vi ska spela en låt som Putte också brukar spela. Och det här har jag hört story om. Då brukar de göra sådana kyrkoturnéer. Och då sa Putte så här att jag blickar ut över publiken. Jag känner att jag vill spela något i paritet med det jag ser. Det stämmer inte med publiken här, för det här är väldigt kul istället, för det är liksom alla sorter här. Och det är alltid ett väldigt ös och folk skriker och det blir kul. Men i kyrkan var det inte det, så här kommer old folks i alla fall. Thank you.
Thank you.